Du tittar på Vakna med Energy. Jajamensan, Miss Decibel var det där då. Medina i Vakna med Energy, Martin Björk och Ökvist, Isabella Fröberg. Och killen, du är ju en sån här gästlevererare. Det vet du? Peter Settman. Ja. Ja, just nu stod jag och dansade. Ja, jag vet. Jag kommer ihåg när jag hade dig fråga Olle också. Du, det är så här tryggt att ha dig. Jag kan komma tänka på så här René Nyberg. Så här gamla programledare. Gamla programledare överlag. Du behöver inte vara orolig. Jag är stolt för min ålder. De, nej, men de vet lite grann så här hur det blir bra. Vi stod nämligen och pratade om lite så ska det låta, ja, här det under låten. Att det är viktigt att man så här vågar bjuda på sig själv när man kommer och ska marknadsföra sig själv. Ja, du menar så, ja. Det blir så mycket bättre. Ja, det blir bättre. Eller hur? Ja, alla inblandade. Ja. Du, sett man på plats. Ja. Hade det, var det en liten trög start eller vad har hänt? Ja, det var det. Jag är just nu lite glad för att vi ökar siffrorna hela tiden. Vad kul. Så vi hade liksom... Nu har vi ju ett monster mot oss jag menar, jag tycker Så mycket bättre är bra själv. Ja. Men det är ju ett stort program, det går sin fjärde säsong, det är väldigt... Det är inkört. Det är inkört. Liksom. Och du kommer med något helt nytt. Och jag kommer med något nytt. Men det är egentligen bara så här på försvarssidan. För nu tycker jag faktiskt... personligen tyckte jag med programmet med Backstreet Boys. Så var det som att vi lossnade och började så här, just det är lite så här vi vill att programmet ska vara. Har ni gjort om det lite grann sen första programmet? För jag har bara sett första programmet. Ja, det är om... Jag kan inte säga att det är omgjort. Nej. Men vad som händer är ungefär som en sån här show. Om vi säger att ni bara skulle starta pang från början, allt är nytt, och då menar jag allt är nytt. Bara relationerna, hur då ska vi stå här? Det är klart att det inte är lika skönt flow som det blir några veckor senare. Det går inte att komma ifrån. Nej. Och det är det som hände oss. Så att jag tror att du känner igen saker. Jag är bättre. Om jag bara ska vara helt kritisk mot mig själv, så var jag i de första programmet absolut. Det var verkligen, allt var nytt. Jag hade ingen rutin på någonting. Det var ingenting, men om jag gör så här så gör jag så här. Utan jag var bara... Medans nu, och när vi gjorde Backstreet Boys, och det programmet som kommer nu på lördag. Då är du skön. Nej, men på riktigt. Jag gillar ju bäst när jag är så här... I couldn't care less. Alltså, även om det är ett stort program. Men, allt, så är det som ett samlag. Du var ju bättre idag än när du var 18. Ja, liksom. Lite så. Ja, men frågan är om jag är det. Ja, men det var lite mer så här, får jag, kan jag, vill jag. Ja, men om vi håller ut för din liknelse så njuter fler nu. Sen måste jag fråga en annan sak. Om jag sparar ut lite skägg, det är liksom så här, ingen som gör en grej av det. Nej, jag vet. Jag förstår vad du är på väg. Det bara är så. Ja. Det är ingen och SVT bryr sig det. Alla. Men när du sparar ut skägg. Vet. Och vad är grejen? Vad är så speciellt med just ditt skägg? Ja, ärligt talat. Jag vet inte. Jag tror inte att det är ju så här, jag har ju varit babyface i hela mitt liv. Ja. Jag har varit kortklippt, babyface. Och sen tror jag det började med att jag var ledig. Det är ett år sedan så var pappa ledig. Typ 4 månader. Och då drog vi iväg hela familjen. Och då orkade jag liksom inte ha koll på det här. Så det växte lite, jag började bli långhårig. Och så kändes det så här, fan vad skönt ändå. Och så när jag kom tillbaka till kontoret. Så räckte det med att jag kom in. Så var det ju räcker ju faktiskt bara med att några tjejer säger så här, det där var rätt coolt. Det där var rätt snyggt. Jag ska aldrig mer raka mig. Nej, det liksom, och så har jag hört saken att min fru Anna, hon var så här, men jag tycker du är lite cool. Det var lite finare, lite längre, bla bla bla. Och då var jag så här, jag är inte sämre än att, hej, man kan ändra sig. Nej. Och så var det. Men om jag ska vara raka mig... Jag tycker du ska behålla det. Ja. Jag menar ett tag till, absolut. Ja. Tills folk börjar tro att du är hovmästare på Teatergrillen, då får du passa dig. Då har det gått för långt. Då är det fel. Du tittar på Vakna med Energy.